Men jag har ju då ett kontor som är klar på. Nu när jag är hemma igen, alltså allt jag vill är att byta ut hela min garderob, skaffa ny stil, fylla min kyl med massa nyttiga, härliga ingredienser som jag kan börja laga mat med. Börja få en rutin på att laga mat hemma. Jag vill komma igång med min träning. Alltså jag längtar efter att gymma. Alltså allt jag gjort är att... Det är inte så lite. Alltså surfa är verkligen extremt bra träning. Men jag saknar att lyfta vikter. Och springa helt ärligt. Så. Nu ska jag bara hitta något på mig. Och sen ska vi gå till kontoret. Men jag vill bara säga det. Att jag är sugen på att byta ut hela min garderob. Och skaffa en ny stil. Men så här håller vi på varje år. Varje nytt år. Och nu ska jag då göra en liten glow-up. Jag ska möta Emilia om 20 minuter. Så jag har inte mycket tid på mig. Men bästa knepet när man känner sig trött och sliten och jetlagd är att bara strama åt håret. Alltså så mycket ni bara kan. Dra så att allt bara... Det är mitt bästa knep. Så det har jag gjort nu. Och nu ska jag bara lägga på lite smink. Jag är ju verkligen solbränd så jag behöver inte lägga på för mycket. Det här är min kvalitetstid. Jag önskar att jag kunde sitta här i timmar och dutta och kladda. För det här är liksom min lilla terapistund med mig själv. Men jag tänkte prata om 2024 mer. Alltså jag tror aldrig jag har varit så taggad på ett år. Ever. Och på exakt alla horoskop någonsin som jag har läst. Jag är då stjärntecknet. Jag är stjärntecknet tvilling. Och jag är också en tvilling. Jag är en tvillingbror. Och jag vet inte om det betyder någonting extra i liksom astrologi aspekt. Betyder det någonting? Alltså ni som är insatta. Om man är en tvilling och tvilling. Är man dubbeltvilling? Eller är man jättemycket tvilling då? Anyway. Alla horoskop säger att 2024 är liksom året som vi tvillingar då kommer få. Typ så här. 2023 var året som förberedde oss för 2024. Och i mitt liv så makes det så mycket sens. Privat och jobbmässigt. Det känns som att det här är året där det liksom kommer hända grejer. Och jag känner mig, speciellt efter den här resan, så redo och utvilad och nyinspirerad. Dagens look tänker jag bara ska få vara massa glow. Så nu har jag MAC Strobe Cream överallt. Men jag har ju då ett kontor som är klar på måndag. Alltså det känns så jävla sjukt. De håller på att måla det idag så att jag ska dit och kolla hur det ser ut. Och jag är typ nervös. Men fram tills att kontoret är klart så kommer jag ju få jobba från Mahalo. Jag har saknat Mahalo. Det har ju varit mitt extra kontor nu när mitt riktiga kontor håller på att renoveras. Och det är så jävla mysigt. Det känns som att det här kontoret är liksom på tiden att bli klar. Men hörni, jag vet inte om ni fortfarande har nyårslöften, nyårsmål. Men jag tycker att det är en väldigt trevlig sak att ha. Alltså med så lite press som möjligt, tänker jag. Och alltså sista dagen på förra året så satt jag och Amani och skrev ner. Vi hade liksom en liten skrivarsession i varsitt block. Och då skrev vi ner saker som vi ville ha som mål för det här året. Jag ska se vad jag skrev. Det är faktiskt fett mysigt. Man borde typ samla sina vänner eller sitta med sin partner och bara ha en liten session med och skriva. Alltså sätt på musik, tänd lite levande ljus, sätt en stämning. Och sen så sätter man sig ner och bara skriver ner massa mål och drömmar. Jag tror att det är väldigt viktigt för en relation, oavsett kärleksrelation, familjerelation, vänskapsrelation, att bara drömma ihop. Så, mycket rör e-design. Jag vill hålla events, jag vill ha världens trevligaste kontor, jag vill vara världens bästa chef. Jag vill
läsa böcker. Det är en sån sak, alltså jag älskar att läsa böcker. Jag mår så bra av att läsa böcker. För mycket av det jag gör i mitt liv är liksom genom en skärm. Det är så uppkopplat. Så fort jag läser en bok så blir det meditativt. Och jag tror att jag har mått bra av att läsa ännu mer än vad jag gör. Så det är mitt mål, att börja läsa mer. Jag vill börja laga mat hemma. Och jag vill bli duktig på att laga mat. Alltså jag tycker ju faktiskt att det är kul, men är lite för bekväm och lat. Om jag ska vara helt ärlig. Så, det vill jag göra. En sak som jag har tänkt på. Efter att jag hade min utförsäljning i Göteborg. Jag hade ju en i Stockholm och sen så bestämde jag mig för att ha en sista i Göteborg. För att jag är faktiskt från Göteborg. Och jag älskar Göteborg. Alltså det är verkligen någonting jag har verkligen kommit på med åldern. Jag är besatt av min hemstad. Det är fan trevligaste staden som finns. Finns ingen trevligare stad i det här landet än Göteborg. Anyway, jag tänker att jag vill hedra min hemstad mer. Så att jag vill liksom göra mer saker i Göteborg. För annars är det ju att allting typ händer i Stockholm. Känns det som. I alla fall när jag flyttade upp hit. Alltså, det var sån skillnad på att bo i Göteborg versus Stockholm. I form av events och typ utförsäljningar. Och det känns bara som att allting är så baserat i Stockholm. Så att det hade varit askul att göra mer saker i Göteborg. Så får ni lite hjälp av mig att komma på vad det kan vara. Det är i alla fall någonting jag skulle vilja göra det här året. En annan sak som jag vill bli bättre på det här året, det är att vara mer personlig med er. Alltså jag vet inte, det är som att jag har en spärr. Och det är inte det att jag inte delar med mig av mitt liv. För det gör jag faktiskt i YouTube, i podd. Jag är ändå personlig. Men jag vet med mig att det är så mycket, så många delar av mig själv. Eller typ delar av det jag gör som jag bara av någon anledning inte pratar med er om. Typ som att så här, jag vill inkludera er, men jag är också perfektionist. Så jag vill att allt som jag delar med mig av ska vara perfekt när vi pratar om det. Eller när jag visar er. Då missar ni det som vi faktiskt är, alltså behind the scenes av allting. Och det är det som är så himla kul, tycker jag personligen, att få ta del av när jag följer andra. Så att jag tänker som mål, och ni får hålla mig accountable. Alltså påminn mig om vad ni vill se. Och att ni liksom, om det gått för lång tid utan att jag delar med mig av någonting, typ min, jag vet inte, relation eller min träning eller hur det går med design, alltså allting som ni känner så här, det här tycker vi är kul. Eller typ psykisk hälsa, alltså många delar som jag vet att jag pratar om, men det är ganska sporadiskt. Det är inte alltid så uppdaterat. För ibland tänker jag att ni kanske inte tycker saker är så intressant, och då väljer jag bara att inte dela med mig av det. Men så kanske ni tycker det är intressant, jag vet inte. Säg till vad ni vill se mer av. Men mitt mål är i alla fall att vara mer personlig och bjuda in er mer. Jag var skitbra på det förr. Alltså för några år sedan känns som att vi pratar om allt. Vi ska tillbaka dit i alla fall. En annan grej som jag lovat mig själv det här året, det är att börja komma i tid. För det är någonting som jag inte är så bra på. Helt seriöst. Det är inte så att jag kommer sent och bara är arrogant med det. Utan jag kommer sent och mår skit. Alla förlorar på att jag är sen. Jag själv och de som behöver vänta på mig. Så att nu, det här året, ska vi sluta vara sena till saker. Så nu ska jag bara lägga en sista dutt. Även om jag hade kunnat dutta hela dagen. Och sen ska vi ta oss ut. Det är faktiskt sol ute idag. Vilket känns som ett jävla välkomnande. Och den här borsten måste jag ju slänga. Den här är typ från Ica Maxi. Från att jag var 12. Är det äckligt? Det kanske det är. Då kör vi första jobbdagen 2024. En sak som jag alltid gör är att jag klipper av de här. För att enligt mig så är en hoodie bara snyggare utan den här. Och nu inser jag också hur det är liksom. Det är inte att okomplicerat och klä på sig i det här vädret. För att man har en outfit in mind och sen så kommer på att det är 18 000 minusgrader. Och då behövs det 5 lager till. Och då, det var liksom den outfiten. Så, med det sagt. Vi försöker hitta något att på oss. Jag har för övrigt den bästa kombinationen för läppar. Max Cork för liksom en ram. Och sen har ni Kajas Colorado. Och sen så har ni det här läppglanset. Alltså...
morgon. Alltså jag är ju jetlagged så att jag vaknar klockan 5 på morgonen. Och nu är klockan 8:30. Fokus, hallå? Och det känns som att jag har haft den längsta morgonen i hela mitt liv. Och jag älskar det. Alltså det finns inget trevligare än långa månader. Så jag har liksom fått så mycket gjort. Jag har packat upp. Jag har käkat frukost med Armani. Jag har rensat. Jag har fyllt på min kyl. Vilket är någonting som verkligen behövdes efter min semester. Alltså min kyl står så tom. Och den är så ledsen. Så jag har gått in på Volt. Och den här delen av videon är i samarbete med Volt. För att med Volt Plus så blir ditt liv så mycket enklare. Alltså det har gjort mitt liv så mycket enklare. För att man behöver inte lämna soffan. Men man kan få fikat inhandlat. Man kan få snackset till dörren. Man kan fylla på hela sin kyl och frys med Volt Plus. Som är en prenumerationstjänst. Precis som alla andra prenumerationstjänster. Fast istället för att bingea serier så bingear du mat. Eller snacks. Eller allt du kan tänkas behöva via Volt. För att för 69 kronor i månaden så låser du upp fri leverans från mängder av olika restauranger och butiker. Samt exklusiva erbjudanden på några utvalda ställen. Och det är så skönt. Alltså nu som idag. Jag behöver fylla på min kyl. Det är snö ute, det är kallt, det är morgon. Det finns inget bättre än att bara kunna sitta kvar i soffan och veta att jag kan liksom i lugn och ro, snabbt och smidigt beställa hem allting som jag behöver. Samma sak som middagen igår. Alltså vi kom hem sent. Jag var på Molly Hammar släpper en låt idag. Idag är det fredag. Och hon släpper en så fin låt idag som hon hade releasefest för igår på Soho House. Och jag och Amanda var där. Molly alltså, hennes röst är helt otrolig. Men så efter vi var där så kom vi hem och total däckade i soffan. Men ingen av oss hade fått i sig middag. Så då beställde vi hem post och pasta och åt det i typ sömnen. Men det var så skönt att bara kunna beställa hem snabbt och smidigt. Och därför älskar jag Volt. Nu ska jag sminka mig, fixa mig för dagen. Och medan jag gör det så är min mat på väg hem till mig. Och jag har beställt färska blommor. För det kan man också beställa från Volt. Alltså lifehack, jag säger bara det. Men jag är taggad på att testa en ny produkt som jag har fått hem. För jag har liksom med åldern fått... Alltså ibland duschar min dusch sig själv. Och det är lite läskigt. Alltså från ingenstans så började den liksom droppa. Och sen slutar den. Jag vet inte. Men det får liksom vara ett senare problem. Men det jag skulle berätta om är... Alltså jag är ju Kajas största fan. Jag har ju allt. Jag älskar Kaja och jag får inte en krona för att säga det. Förutom att det är Biancas varumärke så är det de bästa produkterna. I swear to God. Och nu har de lanserat en, jag tror det är den här. Wake Me Up Cream. För det var det jag skulle säga om ålder. Nu börjar jag pusha 30. Det tar emot att erkänna, men vi börjar närma oss 28 och det är ännu närmare 30. Och det börjar synas. Och jag försöker väl vara okej med det. Så. Jag kommer vara rynkig tant. Så mycket som jag har bränt mig i solen. Men det tar vi då. Men också att man tappar volym i sitt ansikte. Och så blir det ju med åldern. Men jag märker att med det så blir mina ringar mycket mer. Så nu har jag liksom en bränna som man ser dem inte. Men ni ser, alltså det finns ringar. Och det är okej. Det är inget fel med det. Men ibland vill man täcka dem. Och jag har sett den här på Bianca, men jag har inte använt den själv. Så nu ska vi testa den. Jag är så taggad. Jag är så taggad. Så nu ska vi göra snygga för att idag på schemat står att jag ska fixa håret. För att det är så smutsigt. Och få det fönat. Jag behöver tona det för att det är gult och lite grönt från Pol. Och sen ska vi podda med Klara. Och jag har inte jag har smsat med henne, men jag har inte pratat med henne och jag har inte träffat henne sen jag åkte. Så att jag ska vara lite snygg för henne idag. Som en liten dejt. Och
Vi har så mycket att prata om. Så medan jag sminkar mig och testar den här produkten så ska jag förbereda lite för dagen. Och vi ska se hur den här faktiskt funkar. Gud, jag behöver en bättre sminkstation. Jag sitter verkligen i min garderob. Okej, så enligt Kaja så ska man börja med hydration i form av deras såna här eye patches. Och de här har legat på ett tag. Jag har stramat åt min tofs. Och nu ska vi testa deras color corrector. Just det, de här ska. Det här är så jävla skönt. Och jag tänker att jag använder mitt finger till det här. Okej. Så ni är lite rosa i pigmentet. Vilket jag tror tar bort lite av det blåa pigmentet. Vi ska ge det en chans att se. Gud, det känns liksom krämig på ett väldigt trevligt sätt. Gud, vilken skillnad. Jag vet typ inte hur mycket man ser. Jo, man ser. Något av det bästa jag vet är att testa nya sminkprodukter som man dör för. Och det här är exakt en sån. Gud, game changer. Okej, så här ser kontrasten ut. Vad sjukt. Okej, nu ska jag testa kombon av den här och deras front row concealer. Men alltså, den är bra. Det känns typ bara som en ögonkräm. Alltså det känns super återfuktande. Så nu har jag lagt den på. Oh my god. Gud, jag är typ i chock. Okej. Det här är min nya favoritprodukt. Men eftersom jag alltid är väldigt torr så tänker jag att vi kör lite that extra hydration. Blåser in där. Nu ska jag göra klart mitt smink och sen fylla min kyl. Gud, vilken osexig kyl. Det här är liksom gammal julmat. Den här står liksom bland sillen. Jag behöver få ordning på det här. Perfekt timing. Jag bara förvarna om att dels att jag har vax i för min slik, men också att det har typ gått av på vissa ställen för att det har varit så tovigt och saltvattnigt. Ja, men det fattar jag. Så vi behöver bara lite nödhjälp. Så lite semesterkaos som det brukar vara. Ja, lite semesterkaos. Också jag saknade kalla, du vet, lyxiga blonda. Men det blev ljust. Verkligen. Alltså väldigt solblekt. Ja. Så vi kör inga slingor. Nej, utan bara tonare, kallare. Exakt. Och sen vill jag att jag klipper lite också. Ja, det är slitna bara. Ja, exakt. Jag har lagt i en toning och beställt lunch. En sesam och miso-marinerad lax. Gud, det här ser så gott ut. Nej, här sitter jag. Jag sitter i ett knä. Jag vill få göra. Jaha, ja, det kan du väl. Du, vet du? Vadå? Vi har inte sett varandra sen innan. Jag tänkte på det igår, jag bara, gud, ska vi liksom catcha upp och prata jul idag eller? Nej, det känns liksom och så att jag känner att ni får nästan lämna rummet för vi ska faktiskt prata hemligheter ikväll. Nej, men vi behöver ju typ det. Nej, Alice, de har inte tid med att vi är sena. Okej. Vi ska ha myskväll. Jag har varit här hela kvällen och nu ska vi äta tacos. Jag måste bara tipsa er om de här. Smaken är karamelliserad rödlök och det är de godaste chipsen jag någonsin har ätit. Alltså galna. Klara håller på och gör tacos. Och så ska vi ha myskväll.
Jag har längtat hem till det här. Har du? Ja. Gud vad kul Alice. Jag ska bara vända lite halloumi här så jag är snart tillbaka i sändning med dig. Så och så och så och så och så. Ja nej men det är jättekul att ha det här. Gud vad kul. Eller hur John? Ja. Jag har inte fått lämna så jag kom hit. Det kan ni vara ärliga med. Nej men kolla vad mysigt vi har fixat. Verkligen. Ni mutar mig. Ja verkligen. Men John det där var ju min och Alice. Men nu kan ni avsluta laget. Hej då. Bye.